Igår försökte jag att gå 12 timmar i rad genom att studsa bollen mellan benen utan att tappa den. Let's go baby! Jag började vid Engelbäcksskolan klockan 9 på morgonen och bestämde mig att köra de första 2 timmarna där i alla fall. Direkt märkte jag att jag var ganska skakig och nervös för jag ville verkligen inte tappa bollen. Och så fanns det ett till problem. Damn it, du skulle gått på toa innan! Ja, det slog mig. Varför tänkte du inte på att om jag ska göra det i 12 timmar i rad så måste jag gå på toa? Hur som helst, det blev ganska bekväm efter ett tag. Jag hade ont i axlarna men jag kom in i en flow där jag kände att jag aldrig någonsin kan tappa bollen och det var skönt. Men efter ett tag blev jag typ uttråkad och kaxig. Och här ser ni att jag studsade mot taffen så skulle filmat mig 12 timmar i rad. Och här var jag faktiskt väldigt nära på att tappa bollen vid flera tillfällen. Man ska aldrig vara för självsäker. Hur som helst, efter cirka 13 minuter inser jag hur mentalt påfrestande detta är. På riktigt, man blir galen nästan om att göra det om och om igen. Och det som händer sen är faktiskt att du tappar bollen. Det blev inte 12 timmar, men det blev hela 13 minuter. Och det är jag faktiskt stolt över.